allihopa. Nu tänker ni, varför är hon sminkad? Inte det här en sminkkanal? Kanske har det med det här att göra. Jag tycker att mitt hår är väldigt tråkigt. Jag känner att någonting måste göras. Och självklart då kan man ju klippa det. Många är ju såna här, jag färgar håret hemma videos. Men jag tänkte jag klipper håret hemma video. Eller ja. Så, det jag tänkte var att jag ska klippa mitt hår. Men inte liksom topparna, det är precis vad. Utan klippa en sån här, som Emma sa, Instagram-lugg. Jag kan slänga in några bilder här. För att jag har haft typ en sån lugg tidigare. Här är en sån bild igen. Och alltså jag trivdes väldigt bra i den luggen. Men jag, alltså, ja. Jag lät den växa ut. Så det är väl typ den som är där. Så då tänker jag att jag måste, eller att jag bör ta tillbaka den luggen. Typ. Och så tänkte jag dela det, den upplevelsen, med er. Ja. Men grejen är ju att de här människorna, hon vill som jag visar upp Matilda Järf. Alltså hon är ju, hon har ju så mycket hår. Jag, jag har kanske inte så mycket hår som hon har. Jag har relativt tjockt hår. Men hon har ju verkligen så här extremt tjockt hår. Alltså det är så himla fint. Jag blir typ svettig av det här. Så nu är mitt hår lite så halvblött. Och rakt. För det är också en grej, mitt hår är väldigt rakt. Men det är ganska lockigt här bak. Ser ni att det är lite vagigt? Så. Alltså jag kan ju tillägga att jag inte klippt håret på typ ett år. Men det är inte så slitet, tror jag. Jag gör ju ingenting med mitt hår. Jag varken lockar eller plattar. Så då ska det ju inte slitas. Okej, jag ska hämta en kam. Och en sax. Så jag kommer absolut ha Matilda Järfs bilder här. Som någon slags guideline. Men gud. Hur ska jag kunna få det sådär? Så jag har en kam. Som heter Dennis. Som har hår i. Och hennes hår. Nu har hon jättemycket volym. Men det går liksom där. Där. Och frågan är om det är så här mycket hår. Om det är typ hela den. Som blir då lugg. Men jag tror att det är ganska mycket hår. Men vi gör så här. Vi tar ett litet steg i taget. Vi tar... Och jag ser där. Nu att min bena är inte ens rak. Den går ju så. Ja. Kolla, jag avslöjade ingenting hur det gick. Mm. Okej, det där var verkligen inte lika mycket. Så typ... Och sen kammar vi. Jag har ju såklart ingen frisörsax. Och jag vet att det är typ jätteskadligt för håret. Men vi får se hur, om det här går bra. Förmodligen kommer det här gå jättedåligt. Ja, då får jag gå till en frisör. Oh my god. Då blir det en jättebra anledning till att jag måste ta damm, att jag måste dammsuga här efteråt. Så. Så är vi likadant på andra sidan. Hur ska jag göra det? Men alltså. Hur ska jag kunna... Jag får göra åt andra hållet, typ. Så
Men jag är så här för att det inte ska bli så himla så här rakt eller vad man ska säga. Känns som att jag har mycket mer hår här. Oh my god, det är så mycket hår. Ah, ja, jag får ta det sen. Och som ni förstår så är jag inte jätterädd med mitt hår. Alltså ofta typ när jag går till frisören så brukar jag bara, ja, ah, här är en bild, gör typ så. Men om det inte blir exakt så, så är det okej. Ja, men jag tänker att vi börjar här. Alltså jag vet inte, jag bara har en bild i mitt huvud att det här kommer bli bra. Jag tycker att den här sidan, ja, det börjar bli lite bättre, men men jag tror inte att jag skulle klippa det där. Ja, det växer ut. Den här sidan ser ju lite konstig ut, men det är också för att den här bara fluff. Okej, hur högt går hon? Okej, vänta. Nu att den här är bra så kan vi försöka efterlikna. Frågan är om det här blev liksom så stor skillnad. Men sen antar jag att hon, alltså så här, blow dries her hair a lot. Jag tror nästan att jag börjar bli klar. Det känns ju som man kan hålla på liksom hur länge som helst. För att försöka få en sån här lugg bra. Men det känns i alla fall som om man har fått lite, så här, lite mer. Alltså vad något som händer. Och jag lär ju liksom gått in och så här klippa. Get away. Man lär ju liksom gå in och klippa liksom lite. Fram och tillbaka. Och så tills att man typ går till en riktig frisör. Jag skulle egentligen vilja göra mer. Så vi kör hela den här. Och ni som blir arga. Jag hoppas att ni inte blir det. Jag ser ju liksom inte, när man tar fram håret så där eller när du åker fram så ser det kanske inte superbra ut. Men det är nog mest den här. Vad är det här? Okej, jag lovar nästa månad. När jag får lön. Då ska jag klippa mig. Ordentligt det här, tror jag. Jag känner att jag ska försöka bara fixa håret lite. På något sätt. Dammsuga. Och sen kommer jag tillbaka sen med hjälp av slutgiltigt resultat. Okej, nu är jag klar. Så jag bara dammsög lite under tiden. Ja. Resultatet. Jag tror att det är nog bra att man duschar lite.
Alltså det lägger sig, ja, det lägger sig lite konstigt. Och det blev kanske inte som Matilda Järf hade. Men det blev absolut en sån snabb lösning för mig som bara vill ha lite annorlunda i vardagen. För snart är ju lönen här. Okej, skoja, om 10 dagar så är lönen här. Jag kan ha den här frisyren i 10 dagar, jag kan faktiskt det. Så det är nog ingen fara. Så nästa steg, jag tror att jag kommer göra lite ljusare här, när jag ska till frisören också samtidigt. Och behålla, för det här är då min naturliga hårfärg. Det ser väldigt mörkt ut på kameran. Men ja, så ser det ut. Det är min härliga färg. Jag har inte sett det på flera år, för jag har alltid färgat håret. Alltså så mycket. Ja, så jag vet inte om den här videon ens var rolig i och med att jag typ pratade inte så mycket. Jag var så himla koncentrerad att liksom bara så här. Ja, ni fattar. Åh gud, alltså det ser så. Ja. Ja, så vi får se om den här ens blir bra att lägga ut. Ja. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. En lite annorlunda. Så ses vi nästa. Hejdå!